Ja, detta är då en liten solglimt och min dotter har kommit hit upp till Älvkarleö för att sedan så ska de åka vidare upp till Rättvik och besöka då Classic Car Week bland annat, och så ska de väl titta runt i Rättvik. Och vädret är väldigt fint idag. Vi hade faktiskt lite åskur också. Ja, nu har vi avnjutit lite köttbullar och sill och potatis.